Välkomna till Raka Rör med Jeff Ahl. Och innan vi börjar dagens avsnitt så ska jag ju säga att förra veckan sände ingenting därför att det är påsk. Och ni som har följt den här kanalen under lång tid vet det att jag alltid prioriterar mina barn och familj. När det är högtider då sänder jag ingenting. Då är det fullt fokus på familjen. Men nu är det ju tillbaka till vardagslunken, så nu kör vi som vanligt. Och vi ska prata om det jag har sagt att jag kommer ta upp gång efter gång under hela det året, tills det blir uppenbart att det är ett totalt svek som har genomförts. Ren och skär lögn levererades under valet. Det hette ju att migrationen skulle skärpas, migrationspolitiken skulle skärpas om Tidöpartierna tog över. Nu har vi alltså för tredje månaden i rad fått se att så är inte fallet. Och jag då tar medborgarskapsstatistiken från januari till mars. Mars är de senaste siffrorna och de visar på exakt samma trend som redan visade sig i januari. Varför tar jag inte tidigare då, kan man undra? Jo, därför att från 1 januari så gäller den här regeringens budget. Då har alltså de både regeringsmakten och deras ekonomiska politik får då genomslag, och den ekonomiska politiken är såklart kopplat till migration. Nåväl. Det är ingen förvåning för mig. Jag visste redan om det här, det var därför jag lämnade Sverigedemokraterna. Jag visste vilket svek partiledningen hade planerat, att man hade en viss retorik utåt men planerade något helt annat inåt. Allt var bara till för att tillfredsställa Moderaterna. Nu ska vi komma ihåg det att Jimmy Åkesson i Agenda klart och tydligt sa att det är Sverigedemokraternas politik, migrationspolitik som råder. Princip, men är det inget du kan nämna? Det är i princip vår invandringspolitik, i princip den kriminalpolitik som vi har gått till val på. Det var det han sa, och här sitter vi nu. Och nu ska vi kolla då mars månad. Mars månad, vad har nu hänt fram till mars? Från januari månad fram till mars månad har över 15 000 medborgarskap delats ut. Över 15 000 medborgarskap har delats ut till utom europeiska invandrare. Totalt börjar vi närma oss 18 000, totalt räknat, men det är även om europeiska, eller inom europeiska invandrare, ska vi säga. Över 15 000. Och nu måste jag kolla, jag måste tjuvtitta vilka de dominerande grupperna är, och det är då från Syrien, Eritrea och Afghanistan och Somalia. Vi ska även kolla här på bifallsgraden, för det kanske måste tänka, nej men det kanske har kommit väldigt många, det kanske inte är så stor bifallsandel som det då kallas i Migrationsverket. Då är det så här att, jo, om vi tar Afghanistan till exempel, hur många medborgare där tror ni får bifall på sin ansökan? Totalt 60%. Alltså mer än hälften av dem som kommer från Afghanistan får bifall. Var det här som skulle vara med i Tidöpartierna? Var det så eller? Det är många kanske som säger, ja men det tar tid att förändra saker. Nej, det gör inte det. Medborgarskapsmoratorium till exempel hade man kunnat driva igenom snabbt. Jag har tjatat om det här flera gånger, jag tänker fortsätta göra det. Så att ni där ute också lär er det, så ni kan föra er vidare i er vidare bekantskapskrets. Man kan alltså frångå normal lagstiftningsprocess om man så vill. Det går att göra i akuta ärenden. Och den som menar att rättsstatens förfall, välfärdssamhällets förfall inte utgör en akut fara för samhället bör väl kanske tänka om. Det är ju en fara för samhället. Vi har alltså systemhotande klaner, utländska klaner som är i Sverige, och polisen själva pekat ut dem som systemhotande. Välfärdskollapsen är allmänt känd vid det här laget. Vi har människor som dör på grund av överbelastning inom sjukvården. Även barn drabbas av det här. Det är det här samhället vi ska ha alltså. Var det så? Var det som var tanken? Nej. Och då måste man dra i nödbromsen. Och moratorium, alltså ett medborgarskapsmoratorium, är en sån nödbroms. Men det räcker inte där. Som också Kent Ekeroth har tagit upp på Samnytt här nyligen på ledarplats. Vi behöver också ett uppehållstillståndsmoratorium. Och ett moratorium betyder alltså att man stoppar möjligheterna tillfälligt att överhuvudtaget få uppehållstillstånd eller medborgarskap. Fram till dess att nya hårdare medborgarskapslagar är på plats, och fram till dess att man gjort om migrationslagar och så vidare. Och det är bara att göra det här. Strunta i vad EU säger. Ta det till domstol om det så behövs, då, om man nu är för EU. Och är man som alternativ Sverige mot EU, då skiter vi högaktningsfullt i vad EU säger och bara kör på. Fram till dess att vi har lämnat unionen i alla fall.
Därför så gör ju Tyskland, så gör Frankrike och många andra länder. De bryter mot alla möjliga ingångna regler och avtal och bara struntar i det. Och Europadomstolen eller EU-domstolen gör ju ingenting för att då bötfälla dem till exempel. Det gör man ju inte. Därför att EU är ju bara det är ju till för Tyskland, Frankrike och EU-byråkraterna. Det är ju det EU är till för. Det är ju en kassako för de här länderna på olika sätt. Och en politisk maktkonstruktion i Frankrike och Tysklands fall. Nåväl. Vi måste få stopp på det här. Och sen vad gäller uppehållstillstånd. Ja, det är de enda som ska kunna få asyl. Det är om det blir krig i våra grannländer. Då ska man kunna ha möjlighet att ta emot folk tillfälligt. Och då menar jag grannländerna. Alltså de som är angränsande till Sverige. Det är det undantag som finns. I övrigt ska vi inte ta emot någon som söker asyl. Det spelar ingen roll. Vi tar inte emot någon. Det finns grannländer eller andra närliggande länder. Sverige har inget ansvar i den här situationen. Eller för länder på andra sidan jordklotet. Eller i centrala Asien eller Afrika eller vad det nu kan vara. Det har vi inget ansvar där. Vi har inte något ansvar därifrån. Vi behöver en politik som ser till Sverige och svenskarna. Och den här regeringen, de här tidepartierna, de har inte ens påbörjat utredningar för att ändra migrationslagarna. Och jag har sagt det här förr, om man granskar tidavtalet i detalj så är det ganska tydligt att förändringar kommer, ja. Men de kommer vara ytterst marginella. Och det är EUs miniminivåer som kommer styra det här. Och det är väl ingen nyhet var EU står i migrationsfrågan. De är för massinvandring, de är för mångkultur, de är för folkutbytet. Alltså kommer det att fortsätta. Det är fakta. Så. Vad behövs? Ja, jag ska säga det som jag sagt tidigare. Jättebra, det var en bra och en symbolisk seger när Sverigedemokraterna hamnade som ett stödparti. De fick personer inne på regeringskansliet. Jättebra. För vad än Sverigedemokraternas ledning vill så är det så att Sverigedemokraterna, vare sig de vill eller inte, ändå ingår på något sätt i den nationella rörelsen. Det finns fortfarande bra människor kvar i Sverigedemokraterna, även om de är lätträknade och i riksdagen så går de att räkna på en hand. Men de finns. Men de får ju också en mycket lättare om det drivs en mycket kraftfullare opinion för till exempel återvandring. Och då krävs ju ett parti som också är för återvandring. För innan valet, då var det ju jätteviktigt att prata om återvandring. Vi kommer ihåg återvandringståget som Tobias Andersson lurades med och återvandringsretoriken som fanns från Sverigedemokraterna generellt. Den har ju helt försvunnit nu. Möjligtvis att ja, det är Richard Jomshof som emellanåt ute och vädrar de här idéerna. Men annars, nej. Det här är en existentiell fråga för Sverige. Återvandring är en existentiell fråga för Sverige. Vi har nu EU så kallade miniminivåer. Vi har ett EU-val på ingående. Och tänk då till nu här. Vad är det viktiga? Skicka en signal. En tydlig signal till Sverigedemokraterna att nog är nog. Därför att Sverigedemokraterna, det är viktigt att de finns. De fyller en roll, de fyller en funktion i den stora striden. Svar ja. Men vi behöver också spetsa till det här. Och ska återvandring bli en faktisk realitet, då måste det också lyftas upp på bordet betydligt oftare än vad det görs. Och det kommer också i slutändan påverka partier så som Moderaterna och Socialdemokraterna, var så säkra. Moderaterna för att de är ett svagt borgerligt parti. Borgerliga partier är svaga, de är trendkänsliga, de är livrädda för det narrativ som råder, även om, och det här har tagit upp tidigare också, även om de beklagar sig för åh vad dumt och det här så här kan vi inte göra, så gör de det ändå. De viker alltid ner sig. Medan Socialdemokraterna är ett utpräglat maktparti och gör vad som helst för att ta och behålla makten, och är det återvandring som behövs för att ta och behålla makten så kommer de också att göra det. Men då måste vi få upp frågan på bordet, då måste det vara partier som driver det här på riktigt och inte som Sverigedemokraterna som bara driver det under valrörelsen för att lura till sig röster. Och du som väljer har faktiskt ett ansvar där ute. Det är våra barn och barnbarns framtid som ligger i vågskålen. Glöm inte det. Vi är alternativ.